Han måste ju ha varit där ungefär när vi var där alltså. Han var ju borta. Jag håller borta här då, för det är ju riktigt vad han var ju borta i stora. Det är bara 12 fynder och det är 11 12 fynder i Sverige. Ska det vara en